Länge igår kanske. Alltså i trädgården på kaffe. Bara till klockan tre. Absolut. Men det var ligg där. Gå lägg dig så. Ja, det var tid. Men det var jag tror att det är så samma sak som när han och råttan inte kan sova. Kan inte råttan säga till mig? Så det är ingen som säger åt mig. Det var ingen mamma som säger åt mig. Men alltså, har vi en första pinne? Det missade jag. Första pinne. Vi kommer att behöva ha det här kriget med om man luktar i starten igen. Ja. Vad duktig du är! Skriv! Vad duktig du är! Det är faktiskt en bra video.